så har vi vår nya utbytesstudent från den danska konsthögskolan för dansk konst. Autodidakt heter du. Det är inga veckouppgifter den här terminen, ingenting sånt. För att examenutställningen är faktiskt bara om 2 veckor. Vet ni vad ni kommer att ställa ut? Inspiratör, opinionsbildare, contentskapare. Oh, men varför skulle vi just hit? Åh nej, du förstör värdet på våra bostadsrätter. Okej, okay. Ja. Då är det så. All konst blir till slut en vara.